Nu ska jag titta på den siffran. Detta är namnunderskrifter som vi har satt upp på förskolan, kommunala förskolor. Och det är inte samtliga, för det var en hel del förskolor som sa att så, för de känner visst tveksamhet för det. Eftersom trots allt kommunen är den förskolan. Ja, vi 888. Det var inte dåligt. Det tycker jag var ett fint resultat. Ja. Och då ska jag nu ta diagrammen här. Ja. Och de har inte suttit uppe så länge. Nej. Vi är som sagt småbarnsföräldrar som småbarn har inte så mycket tid, så vi har inte haft så mycket tid. Men vi har cyklat runt och satt upp på så många förskolor. Så mellan 3 dagar och 2 veckor ungefär. Det tycker jag är ett bra initiativ. Och det är alltid jättepositivt att få respons. Ja. Sen kan man inte alltid göra vad medborgarna vill. Man kan alltid lyssna, man kan alltid ta det till sig. Ja, visst. Och jag har ju en gammal intresse i det här med 1116. Det var jag som tillsammans med barnen 2002. Och vi har ju också fattat beslutet. Tjänstemännen på barnskolestadion vill ju ta bort det som ett mål. Och visade då på att man inte lyckas uppfylla det så ofta. Men det kommer att hjälpa på. Så imorgon är det fortfarande kvar om ett mål när vi vill ta skolan. Sen har vi inte alltid kunnat uppfylla det, ska man också värdiga säga. Och det innebär att man ska fixa en förskoleplats inom 3 månader från en använd på. Och Lund är ju en sån bra kommun som jag just har sett och pratat om, så alla vill flytta hit och alla vill bo här. Och och det kommer vi också imorgon att fatta beslut om. Det är förskolor och skolplatser de närmaste åren. Men jag tycker ändå att det är principiellt viktigt att vi har kvar målet. För även om man inte kan uppfylla det till 100%, jag tror det var 50% ungefär, så är det liksom att politikerna visar en riktning var vi vill gå. Men sen vill jag också uppskatta ert engagemang och jag lyssnar och jag tar det till mig. Men sen kan vi inte alltid uppfylla allt med en gång. Men det är ju också viktigt att ni politiker, om ni har satt ett mål, att ni försöker tillsätta resurser så att man kan åtminstone börja närma sig. För det vi har sett på vår förskola sedan 2007, det är att barngrupperna har ökat för varje år. Och när vi då fick höra av de politiker som var på förskolan för några veckor sedan, att förskolorna inte kommer att kompenseras för de 3% kostnadsökningen nästa år. Då var vi mycket upprörda. Och därav dessa listor. Så det folk har skrivit på för, det är att vi hoppas och ber till er att på fullmäktige idag och imorgon att ni ska se till att kompensera förskolan. Kommer vi inte göra. Ska jag vara rakt och säga. Det som har hänt är ju, det är lite svårt att förklara det pedagogiskt. Och vi hör ju hela tiden på bra det går för Sverige. Men skatteintäkterna, de släpar efter. Vi hade dåliga år 2009. Precis det vi vill. Vi håller här. Vad har du inte läst? Nej. Resterna var i varje klass. Och i vissa fall så sa rektorerna nej med en gång. I andra fall så hade resonemanget sig själv. Och är det här korrekt? Jag arbetar ändå för jag får fundera på det och sen sätter jag eventuellt upp senare. Vilket inte händer. I vissa fall där rektorerna inte var på plats utan personalen sa att det är säkert så visade det sig när de skulle hämta att rektorerna hade lagt ner lappar. Men det är kanske, jag skulle säga 3/4 av de förskolorna vi har varit som har varit väldigt positivt bemötande från personalen och även rektorer. De har sagt tack ska ni ha, vad bra att ni gör detta, för vi som personal kan inte själva. Alltså, ja, det hoppas jag, för att det är ganska många som har röstat för er och vi är väldigt besvikna att barngruppernas storlek har ökat så mycket och dessutom ständigt ökat väldigt uppåt. Så vi hoppas att ni tar till er. 888 tycker jag är imponerande. Ja, visst är det. Och så sagt att vi ska ha små barngrupper, det delar vi. Ja. För det var ganska unikt. När jag pratar historia, jag har ju varit så länge som jag. Men vi hade då diskussioner med väldigt bra i slutet på 90-talet. Och Lund är den enda. Ja, tack.
Men vi är väldigt långt kvar. Vi är väldigt, har varit planerat att bli 1921 för de stora barnen. Jo, det är fint, säger då det. Nej, de lite äldre barnen. Har du väldigt många barn i Lund, på alla förskolor i Lund, men vi känner av det från vår förskola, ökat i storlek. Och även om vi har fantastiska pedagoger som vi har fullt förtroende för, så finns det ju gräns för när deras förmåga inte längre kan